Ja, minst jag kan inte hålla käften så det blir. Får beställa en bärs. Ja, lite kvar här. Är det någon mer som är torr i halsen? Skål! Men vad fan, skål! Det här låten går under namnet, jag vet inte om jag vågar säga det. Ska jag säga det? Vi kallar den här låten för kukroten. Ja, jag vet, det låter inte roligt. Men på engelska, eller svengelska, eller från vis, för de är från Närke, vi fattar grejer. Men de här är cockroach.